Tjena, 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 läget, välkommen tillbaka till Hello Neighbor. Hallå grannen! Hallå grannen, är du hemma grannen? Det är ju Bendy, men Piggy, Bendy Piggy. Det är ju verkligen kokobalans. Bendy Piggy, jag snor dina stolar här. Och sen så ska jag kasta ut dem. De har fått avoid i mitt hus, men de ligger bara i vägen för mina fötter. Mina små, gulliga fötter. Ringo! Ringo! Hej Bendy! Släpp yxan, hugg inte ihjäl mig snälla man. Hugg inte mig, hugg inte mig. Jag huggit mig förut, det gjorde jätteont. Jag fick åka direkt till dockorn och se dockorn. Dockorn och se ihop mig. Det var inte trevligt alls. Jättetrevligt var det inte. Otrevligt, yes. Ha, ha, jag fuskade mig framåt. Har ni kan öppna. Go in out, go in out. Kom, Bendy, Bendy. Gris, Bendy! Du är allt för grisig för min smak. Jag tycker inte om grisar som grisar ner så mycket. Du får vara lite mer ordning och reda på dig där. Jag skulle uppskatta dig väldigt mycket. Det är stor. Kan du ta och flyga iväg? Jo då, det kan jag. Den här ska flyga. Lampan, kan du ta och visa rätt. Flyga iväg! Koko. Da-da-da-da-da. Där. Ska ha en svart nyckel. Den svarta nyckeln går antingen där eller här nere, jag vet inte. Jag minns aldrig! Spelat den här kartan miljarder gånger, men jag minns ändå inte. För mitt minne är som en pinne. Den är ganska lång och smal, men vad har det med minnet? Jag vet inte. Vem bryr sig? När han var till dig på rumpan, nej! Skärtiga Bendy tror att han är cool! Jag trodde alltid att Bendy var en hon av någon anledning, jag vet inte varför. Men tydligen så är det en han! Och inte en hen. Inte en hon. Utan en han! Hen, hon, han! Dog och försvann här och... Hej då, din lilla fuling, din lilla fula gris. Nej, skoja, du är jättesöt. Jättesöt och vacker! Hej, Bendy! Kan du låta mig vara bara för en sekund? Nej, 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 nej! Dammsug inte min rumpis. Den är nytvättad och fin, jag lövar. Bendy. Ta och gå och lägg dig. Ta den här bollen. Ja. Ta bollen, lek med bollen. Lek med bollen vet jag. Snälla. Kan du bara låta mig vara? Jag ska bara öppna. Det går ju inte när du håller på daddar och guggar och guggar. Guggar, guggelin. Gugge, guggelin. Det är ingen som är klämmet i. Nej, skit i det. Öppna då. Ha. Jag öppnade, da-da-da-da-da-da-li. Här ska vi ha våra nyckelstärsen, så gör lite. Ja, lite fint och trevligt och mysigt och pysigt. Den här krukan, vad gör du? Ska vara utomhus, utomhusblomma. Stick. Vi tar några inomhusblommor. Jättetråkigt. Hej! Vart tog grisen vägen? Den är borta. Grisen lämnar sig fred för en liten sekund. Men jag kom på. Jag behöver en vas att förstöra. Jo, ska jag förstöra vad? Det är jätteroligt, boom! Men den klarar sig. Bara rutan, liksande. Grymt! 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 Oj, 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 vad grymt! Men så kan jag inte hoppa ut. För jag är som en strut. Full med gott i glass! Nej. Men kan du, vasen jag har använt dig, bort! Jag kan se ditt tryne flera gånger. Eller vänta nu, det vill jag visst. Jag bara skojar. Kom till mig. Kom med mig. Förlåt alltså! Det var inte det jag lovar! Hej grisen! Grisen du! Vad gör du? Våga inte dammsuga mig nu. Och jag döden dör för jag är pucko smucko! Jag är värsta smuckiga pucko! Smucka puckar överallt! Smuckiga pucko härjar runt och snackar massa blubbist runt. Jo. Bevara mig för grisen! Alltså, kan du sluta dammsuga hela tiden? Varför måste du vara så renlig av dig? Kan du inte vara smutsig som mig? Vi kan vara smutsiga tillsammans. Här är runt i svinstian. Gegga runt. Usch. Äckligt men mysigt. Jag lovar dig. Boom. Kan jag få hoppa hoppet ordentligt? Lugnt och fint. Så ja. Så hoppar man lugnt och fint. Jättefint sig. Plocka nyckeln, hoppa upp. Nej, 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 nej. Jag är fast. Jag är inte fast. Uh-oh.
Uh-oh. Och då kan den här grisen ta och sticka. Stick med det grisen. Stick med det grisen. Snälla stick med dig. Jag vill inte ha dig här. Nej. Men... Stol du dum. Sluta vara så dum stol. Vi ska ta och dra i den här spaken här. Jag kan inte ramla ner bara. Kan jag inte nå den eller? Jo då! Jag ska stå i luften, haha! Jag är Åsa Grön. Såg ni det, grisen? Jag är Åsa Grön. Du önskar att du vore som mig. Cool och grym, men du är inte cool. Du är bara grym. Tillsammans är vi brymma. Hopp upp. Hopp upp! Där ja, den nyckeln behöver vi. Den. Och nu och den är den. Bum, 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 bum. Plocka! Plocka! Nu ska vi ta och... Wow! Springa över. Hej! Boom! Rätt i facet asså! Hur känner du då? Det måste gjort ut som bara denna soff! Och så känner du någonting för du är en liten docka. En docka, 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 docka. Vänta, nu ska vi se här. Ska den där vara uppe eller nere? Jag kommer aldrig ihåg. Vi ska liksom aktivera. Bort. Ska se när vi drar ner den här. Då ska filialuren åka upp där. Jo, nu funkar det. Det var rätt. Det var rätt. Upp, upp, upp. Nu ska vi plocka en bell. Nu ska vi se till att komma upp. I nästa nivå. Ja, lo. La, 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 lo. Vi ska se, det här är förbenat bökigt ibland. Wow! Så, och sen, wow! Upp, ta mig uppåt. Den här bollen ska liksom hamna på spaken, men ibland så går det åt kosänkt.